was one of the neighbors have each other. Like, they have been keeping up with the Joneses for the 1% of sociopaths. Like, that gigantic statue of himself. Yeah, the drugs are coming out, I can step on it. Oh shit! Ah! What the hell are you doing? You don't think jag dödade dig? Jag skickade iväg dig. Alltså, du bara drar dig iväg. Fan vad glömde jag. Ligger på. Vad fan är fyrhjulingen då? Jag vet det. Fuck that. Det är klart man blir ledsen. Allting är förstört. Jag bara upprider allt jag kan. Ramen kör bara. Helt jävla nej. Nej! Vad fan gör det? Jag bara slog iväg. Stod det någon flög eller? Ja, då gör vi såhär William. Du bara tar hans fot. Oh my lord, I thought they smelled bad on the outside. Jag hoppar ju på din lite fuck. Men såg du elefanten en flög eller? Ja, jag vet. Wow. Det är lugnt, jag lagar den bilen. Jag hjälper till. Ted hjälper din elefant. Oh, dörrarna på flyg iväg, okej. Okay. Yes. Nej! Fan! Try this. Okej, okay. It's time. Fan, det är så låter. Så. Sacrifices has been made. Jag tar ett roligt ton. Är det värt det? Ja. Faktiskt. Det är shortcut var så här, ja. Den var väl så där. Lugnt att klara det här. Ja, då kan jag hoppa. Ja, då kan jag inte hoppa. Oh, shit! Jag älskar ditt skrik. Vad är det? Hög skrik. Vi har kolla på det här. Vi kom, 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 kom. Hur långt når det här egentligen? Alltså, vad hoppar du? Om jag står i vägen mig. Kolla, kolla, snurren sitter fast i trädet. Kolla, kolla. Snurren sitter fast i trädet. Så ställ dig. Eller hur ser det ut för dig? Okej, kör, kör. Oh shit. Oh yeah! Oh. Ja. Okej, okay, här. Ett annat sätt jag gör. Ja, du tar den där vägen. Ja, kom, kom, kom. Vi testar repet igen. Okej. Var är repet? Nej, ser du inte? Jag håller i det. Och va? Vad hände? Okej, okay, jag tappade det. Men William, vad händer? Hjälp! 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 Vad fan? Det ser as... William, här, okej. Okay. Jag snurrar runt trädet. Jag snurrar runt trädet. Så, nu kör vi. Nej! Nej! Så, William. William, här. Vänta. Jävlar vad ner det är. Yes. Fan. Du bara okay, går... Nej. Ser du mig? Ja. Det ser så jävla fyr! Nej, vad fan. Jag ska snurra mer. Ja, ja. Det här tror jag då. Här. Åh. Åh. Åh, I got this. Dude. Åh! Oh. Åh! Oh. Yeah! Det är farten du får, jävlar. Åh, oh, du står där. Åh, oh, shit. Ja, du kör upp. Är det inte här? Vilja, vänta, vilja, what? Vad gör jag? Repet är fett stött.
Okej, Vila, är du med? Alltså, fuck. The legend, vad står där? Du ligger där, Vila, i luften. Kolla på det. Nej, hur fan gör du det där? Jag vet inte fan vad du gör, men alltså. Du ligger där i luften, Vila. Alltså, hur fan gör du det där? Alltså, jag plankar. Ja, precis. Jag gör också det, eller? Håll in vänsterklick nu. Jag åker framåt. Nej, alltså, du måste säga att ta fast den på sidan och sen bara... Ja. Håll in på sidan. Åh, gee! Såg du hyckat vägen då? Nej, vad är det? Jävlar! Jag flygde upp över trädet. Oh shit, okej, vänta. Det sitter fast där och sen bara... Nej. Alltså, det här är fan... Nu, William, ser du mig? Kolla. Är du typ klätt ut där? Alltså... Jag vet inte fan vad du gör alltså. Nej, okej, jag sitter fast för evigt. Kolla. Kolla, jag sitter fast här. William, kolla. Men jag går runt här och sitter jag fortfarande fast. Kolla, kolla. Nu. Åh, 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 åh! Det var typ såhär bara... Känn, det ser jävla bra ut! Alltså, va? Det ser jävla smart ut också. Åh, gud. Hej, bort. Så, jag kan inte... Hello? Ja. Nu sitter jag också fast av mitt, yes! Vi sitter fast tillsammans. Åh! Åh nej, jag drar dig iväg. Han bara, hello? Are you new here? David, am I planking? Alltså... Du typ flyger i luften. Det ser skitrulligt för dig, alltså åh. Alltså din gubbe ser asrulligt. Kan jag röra mig? Kan jag röra mig såhär? Du, du plankar, alltså... Lina som du håller i. Men grejen, du kan röra din gubbe i luften. Det är så coolt. Alltså du kan byta riktning. Kolla om jag ens röger. Funkar det? Kolla på mig, kolla på mig. Där. Det kommer vargar, men... Oh, oh shit! Oh shit! Det är långt. De bara flyger. Okej. Okay. Åh, oh, shit, William. Nu kan jag ta hand om där. Ja, bra, tack. Okej, de var efter dig, bra. Shit! Oj, ja! William, en flagg hit. Kolla, han sköts upp i luften, sen flaggade den längre. Jag såg att den brinnade.